Akta nu. Trappan. Han är uppe. Avonen. Måste mudda. Jag kommer inte. Fucking flasher oss alltså. Men. Ja. En död. Jag ser inte skit. Alltså nej, den är du sjuk i huvudet eller? Ut, packa! Akta! Alltså. Kalle, ditt fucking klappmål. Döda honom istället. Alltså du är ju fucking retard alltså. Ja men, helt seriöst. Jag drog han. Erik, håll, gör du det såhär. Ja, okej. För jag är topp. Nyckt. Kalle! Topp 10 är vi. Nej, jag droppade. Åh oh god. Alltså, Kalle! jag dödade två boys. Nej. Jag har mockat huset. Alltså, Kalle. Jesus Christ. Han började skjuta på dem. Först kastar först en flash. Ja men jag råkade börja såhär koka. Så står du på samma ställe och kastar i samma vinkel. Så att vi inte kunde gå ut för vi var flashade också. Och sen när jag säger att det är skjut så står du och fucking blockar hela dörrutgången.